the red-blooded ritual that is Liverpool United. Alla runt omkring förutsätter redan att de har vunnit den här matchen. Och de allra flesta förutsätter ju numera även att de ska vinna Premier League-titeln. In derbies, it's easy to forget all what will be. It's only the moment. Let's go. Strap in. Enjoy.